I del 2 så fortsätter vi undersöka Alborgen med vår Spiritbox SP11 EDI-mätare samt vår K2-mätare. Ni kommer få höra oerhört många EVPs, men vi har valt att texta dem som vi anser vara av mer intresse när det handlar om det paranormala. Det är ofta svårt att bedöma om det har relevans eller inte, då vi inte har all fakta om vad som har hänt på platsen. Vissa ord och meningar kan möjligtvis vara på ett annat språk utan att vi vet om det. Det kan också vara oerhört svårt att veta vad som är en radioröst alternativt en EVP. I denna episod så kommer ni höra direkta svar på våra frågor, men även hälsningar till en person som har varit där tidigare. Denna episod innehåller en massa EVPs och hörlurar rekommenderas. Skulle du vara på vind där? Nej, vi tar... Nu släcker jag lampan. Och här är kallan. Hallå! Hallå. Någon som vill kommunicera? Det är släckan här. Ni får gärna gå förbi oss här i korridoren. Finns det någon i korridoren? Hallå? Vad heter du? Kan den lilla flickan komma fram och prata? Om du kommer fram hit och pratar med oss. Vi är inte farliga. Vi vill bara prata med dig. Hallå, lilla flickan. Kom och ta på den gröna lampan. Kan du säga vad det heter?
Vad heter den lilla flickan? Hallå? Är du här? Ta fram till oss ifall du är här. Vilken färg har den lilla flickan på håret? Vilken hårfärg har hon? Kan hon säga sitt namn? Finns det någon patient här? Vill du prata med oss? Är du rädd för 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 oss? Vågar du inte prata med oss? Har du varit patient här? Har du bott här? Har du jobbat här? Hallå? Ska du gå in i cirkus där? Ja, jag går in i cirkus. Var det där du fick den här utslagen eller? Nej, okej. Jag går in i cirkusrummet.
Folk som har varit här inne ska ha sett en gubbe. En äldre man som har stått här och sett lite sur ut. Finns det några surgubbe här inne? Utom Petter då. Har vi mannen med oss här inne? Har vi gubben med oss? Är det någon här inne? Hallå! Om du är här inne, säg någonting till oss, säg hallå! Finns det någon här inne? Kan du röra med repstegen så kan ni ta taket? Så tack till dig lite så är det igång här. Kan du putta på dig lite hårdare? Hallå? Hallå? Ingen här. Det är vi som går iväg. Om du vill att vi ska gå härifrån så måste du säga det. Ska vi gå? Ska vi gå härifrån? Hallå? Åsa? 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 Vad säger du för något? Petter, ja han är Hallå? Hallå? Hallå?
Ska du ta det här rummet? Ja, jag tycker det. Kan vi ta det här rummet? Har vi någon byrås här? Går raka. Har vi någon med oss här inne? Vad är det här då? Det är ju en dröm där. Jag har en del som är med och får det som är här. Hallå? Mm. Ja, vi har ju provat att gå in med mätaren och ställa mig en fatta. Hur många är vi här inne? Oj, följ bara här. Jag har någon här. Ja. Mycket är mest ett svar. Har vi någon här inne? Det kan inte ligga den här lampan. Den här lampan. Ja. Hallå? Det kan inte ligga den här lampan. Det är handslampan. Vad sa du? Handslampan. Det är handslampan. Jag vet inte mycket. Jag säger hej. Jag säger hej. Kan man säga hej? Kan man säga hej? Dörren till det här rummet ska ha stängt för öppnat. Det har öppnats flera gånger. Nej. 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 Jo, vem är det som gör det? Vem är det som öppnar dörren? Vem öppnar dörren? Vad heter du? Vad har Petter för någonting på huvudet då? Kan du gärna försöka öppna dörren där sen när vi har gått iväg härifrån? Om det är något som finns där inne, öppna gärna dörren. Dörren stängd. Jag drar i plastpåsen där, gör någonting.
Hallå, har vi någon med oss här? Var det här vi fick utslagarna? Ja, det är samma rum vi var i förut. Var det här vi fick utslagarna? Här är en stark hälsa. Kom fram till maskinen som står här med röda små lampor. Kom fram och presentera dig. Kom fram och presentera dig. Var det någon som tog självmord här inne? Hoppade du ut genom fönstret? Hoppade du från fönstret här? Hallå? Vad heter han som hoppade ut genom fönstret? Du säger hans förnamn. Är den lilla flickan här då? Hallå? Kom fram! Hallå? Kom fram! Hallå? Kom fram och... Hallå? Kom fram och kommunicera via den här. Hur många är vi i rummet?
i rummet. Hörde inte vad du sa. Hur många är vi här i rummet? Hallå? Finns det någon här inne? Finns det någon här inne? Ska vi gå härifrån? Hej då! Kan mannen säga hej då? Mannen som hoppade från fönstret. Kan vi säga hej då? Hej då! Kan vi säga hej då? Hej då! Jag ska vara länsa med lite långa. Hej då! Är det okej om vi fortsätter att undersöka resten av huset? Får vi fortsätta att undersöka här i natt? Vad sa du? Får vi undersöka huset? Får vi fortsätta att undersöka? Hejdå. Tack och god natt. Tack så mycket för att du pratade med oss. Hejdå. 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 Hej då! Är du kvar här? Var det här du hoppade? Du hoppade! Hoppade. Hoppade du här? Varför hoppade du? Stämmer upp och hoppade ner här. Ja.
Nu går vi. Hej då. Hej då. Hej då. Kan du ropa hej då? Nu går vi. Tack så mycket. Hej då. Hej då. Hej då. Hej då. Båda två. Nu är det här. Någonting. Alltså den där ska inte lysa upp hur som helst. Han är gått förbi oss igen. Patient här som vill komma fram och berätta någonting för oss. Det är en läkare här. Du behöver hjälp här uppe. Hallå, kan man ropa hallå? Det lät så snarligt. Lät som en kvinna. Är det någon kvinna här? Kvinnan som var här, kan du komma lite närmare oss? Kan du gå förbi oss i korridoren? Vad skulle ni säga om vi rev hela det här huset? Om vi rev hela huset Alborgen? Vad säger ni om det? Ingenting.
Så det är okej att vi river Adelborgen? Det är helt okej att vi river hela huset. Får vi göra det? Vad tyckte någon styrelse som var här tidigare då? Vad är det som hände med barnen som bodde här? Vad hände med barnen? Ska vi gå in i rummet som heter ubåten? Eller presentera dig. Ja. Och du, håll på. Fan, jag tänkte jag lacka. Vad heter du? Kom fram och ta på den gröna lampan. Lampan. Kom och ta på den gröna lampan igen. Kom fram till oss. Jag vet inte vem vi är, vi jobbar här, vi är inte farliga. Du kan stå här då, det är ingen fara. Kom på den gröna lampan. Ingen fara att komma fram till mig, Alexander, vi är ju här igen. Kom på den gröna lampan. Om du känner på den gröna lampan kommer det bli mer ljus. Finns det energier på den här platsen? Finns det energier kvar här? Hallå? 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 Ta på den gröna lampan.
går bra. Kommer från Irak. Det ser så. Kommer från Irak. Ja, tydligt. Du kommer från Irak, eller hur? Okej, om du kommer från Irak, berätta vad du heter. Vad heter du? Är du från Irak? Ta på den gröna lampan igen. Så vet du att du är här. Hallå. Salam. Hallå. Salam. Hallå. Salam. Hallå. Salam. Salam alaikum. Kan du se oss här inne? Skratt, sa du det? Men du kom ut där från, vad sa man att aktivera? Vad sa man att aktivera? Ja. Jag har inte lagt på sig en drassla. Kameran var aktiverad. Okej, intressant. Den spelar väl in? Ja, den spelar in om det är någonting som drasslar. Den spelar väl in? Ja, den spelar in om det är någonting som drasslar. Den spelar väl in? Ja, den spelar in om det är någonting som drasslar. Den spelar väl in? Ja, den spelar in om det är någonting som drasslar. Va, hallå? Ja, så. Hallå, är den här? Lite utdrag. Hallå. Ser du oss? Kan du se oss här uppe? Öppna dörren där framme. Försök öppna dörren. Ta på plastpåsen där. Vad heter du? Vem är som öppnar dörren? Försvinner. Vem är som öppnar dörren? Försvinner. Varför då? Vill du att vi kan gå härifrån? Kan du öppna dörren åt oss? Är det vinden nu eller? Nej, här är rummet där på att göra en kvinna skrika. Okej. Okay. Ser du oss? Vi kan... Ser du oss? Vi kan... Ser du oss? Vi kan... Ser du oss? Vi kan gå in här om du vill. Vi kan tända upp ficklampan. Mm. Oj, vad fan är den på? Jag har en stor jävla kamp på. Ja. Jag lägger den här kameran.
Kom och ta på den jävla lampan. Han har samma tråd. Oj, oj. Kom och ta på den jävla lampan. Kan du säga ditt namn? Var du patient här? Tycker du om att vara här? Den kvinnan säger sitt namn. Hon blinkar till den så kraftigt. Iris, ja. Jäkken. Svart jag var. Iris, kan du se oss här inne, Iris? Kan du säga vad det heter i efternamn, Iris? Lindström.
Kan du säga vad det heter i efternamn, Iris? Lindström. Kan du säga vad det heter i efternamn, Iris? Lindström. Iris Lindström. Lasse Lindström. Lindström. Lasse. Ja? Ja, Lasse Lindström. Heter du Iris Lindström? Är du här inne, Iris? Vet du vem den lilla flickan är, Iris? Kommunicera på ett lättare sätt, så gör det. Ta en energi från oss och så pratar vi igenom det här. Hur gammal är du, Iris? När du dog, hur gammal var du då? Hur dog du? Du fortsätter på vinden, eller? Vad sa du? Du fortsätter på vinden. Ja. Du fortsätter på vinden. Ja. Du fortsätter på vinden. Ja. Du fortsätter på vinden. Vi går till vinden. Hoppas det är där då. Följer ni med upp på vinden? Hej då. Hej då, Iris. Ja. Jag är inte mest förtjust att det var min system. Vi går inte ställa upp den här. Ja, har vi inte ställa upp den? Akta kabeln här bara. Hur ska vi ställa? Akta kabeln här bara. Hur ska vi ställa? Akta kabeln här bara. Hur ska vi ställa? Akta kabeln här bara. Hur ska vi ställa upp det?
Hallå? Finns det någon här uppe? Vänta. Uppstyr. Hallå. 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 Kan du säga vad du heter? Bor du här uppe? Kom ett hallå direkt när vi kommer upp. Känner... Patrik. Patrik? Känner du Patrik? Du ser vad det heter så, Patrik. Känner... Patrik. Patrik? Känner du Patrik? Du ser vad det heter så, Patrik. Känner... Patrik. Patrik? Känner du Patrik? Du ser vad det heter så, Patrik. Känner... Patrik. Patrik? Känner du Patrik? Du ser vad det heter så, Patrik. Vad heter du efternamn då, Patrik? Har du gjort... Patrik som äger Aalborg som du menar? Heter han Patrik som, han heter Patrik. Äger, som äger Aalborg? Ja. Menar du Patrik som äger Aalborg? Hallå? Eller är det du som heter Patrik? Jag frågade om det fanns någon, om det var någon heter här uppe. Ja. Då fick du Patrik. Hallå? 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 Patrik, var är du någonstans då? Hallå? Är du här bak, Patrik? Gömmer du? Är du rädd för oss? Kolla vad det är för gård därifrån. Vad fan, här är det för spindelväv. Hallå? Hallå? Finns det någon som bor här uppe? Bor den lilla flickan här? Vad heter den lilla flickan? Ska du säga hennes namn? Finns det energi här på vinden? Hur många energier finns det här uppe? Alltså EMF-erna brukar aldrig vara så bra normala fall. Det här verkar vara full fart på EMF-mätaren. Vad sa du? Är du en intelligent ande? Är du en intelligent ande? Kan du se oss just nu? Eller kan du höra oss? Kan du ropa hallå och bekräfta att du är här? Ropa hallå! Hur många energier finns här uppe? Kanske var två.
Finns det någon som har jobbat eller bott här uppe? Jag står där bakom den. Jag står igen. Vad sa du? Ja. Det står inte att blinka till när du fick tag på det. Det finns en stor man bakom dig. Kan ni se oss här uppe? Ser ni att vi är här? Nu kommer vi. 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 Jag vet. Du sa det? Jag vet inte. Jag vet. Det är så svårt att höra. Vi kommer nu. Ja, det här var det här inne nu. Ja. Nej. Här är vi inte. Det är någon här inne. Patrik. Det är någon som gömmer sig här inne. Vem är Patrik? Ja, patient här. Va? Var läkare? Vaktmästare? Hallå, har vi någon med oss här inne? Är det någon som har bott här uppe på vinden? Har någon bott här uppe? Vi behöver veta om någon har bott här uppe. Sitt i trappan. Tjena. Ja, men det är svårt att vara exakt vad som säger. Ja, det blir exakt. Första gången så hör man någonting som säger en spontan reaktion då än vad man tror man har. Ja, men det kommer inte att visa sig. Ja, det är det bästa jag har. Hej då! Vill du säga hej då? Hej då! Hej då! Finns det någon här? En kan ju gå in och mäta då. Det är upp. Det är ungefär då. Kan du gå in och mäta? Ja, kom in då. Men alltså, alltid när man... Men alltså, alltid när man... Alltså alltid när man... Alltså alltid när man... De snackar när man liksom bökar sig.
Kan ni komma fram och ta på den gröna lampan? Hallå? Har vi någon med oss här inne? Är vi arga när vi byggde om här inne? Det var någon som vänt i grabbarnas stege. Och störde och sprang i korridoren. Vem var det som störde dem och vem var det som vände på stegen? Vem var det som inte tyckte om att vi byggde om här inne? Vem var det som välte min stegen? Du blinkar och flaskar nu. Det här blir som en sån. Var det du som välte Alexanders stege? Vem var det som välte min stege? Du tycker inte om när vi rider i väggarna, eller hur? Är det okej om vi rider i hela huset? Får vi göra det? Vad tycker ni om det? Är det okej att vi river hela huset? Terry Evans sa, när han var här, att det är någon som är rädd för vad vi ska kunna hitta i väggarna i huset. Är det någonting i väggarna som vi inte borde hitta? Jag håller med. Finns det hem? Jag håller med. Finns det hemligheter i väggarna? Hallå, kan någon komma fram och ropa hallå? Vem var det som välte min stege?
Kan någon komma fram och säga sitt namn? Kom fram och säg ditt namn. Har vi någon mer plats eller? Finns det mer ställe eller? Jag vill gärna göra det. Det är så sällan som jävlas med gästerna. Mm. Som inte förstår varför. Det är en trappa ner. Ja, vi tar det sista då. Nu kommer vi. Nu kommer vi. Är du beredda? Nu är vi uppe här inne igen. Ja, nu har vi lite lyssnat. Vem är det som håller på att jävlas med folk i banorna? Men han släpper inte in gästerna. Så har de utan att jag ska låsa upp i sin karl. Men sen som att folk har tittat lite längre på början då och tog att här. Hallå! Hallå! Är det okej att vi står här inne? Den lilla flickan här inne. Hallå. Vad heter du? Finns det många? Det är många här. Hur många här inne? Kom och ta på den gröna lampan. Kom och ta på den gröna lampan. Vad bra, ska vi göra den igen? Vad har lampan för färg? Kan du säga det? Vad har lampan för färg? Vad
uppe som han. Kom och ta på den gröna lampan igen. Hej då. Nu går vi. Följer du med? Följer du med? Följer du med oss? Är det någon som är kvar här i korridoren? Din favoritsång eller? Vem är det som går i korridoren? Kan du se oss? Kan du se oss? Kan du höra oss då? Finns det ett liv efter döden? Ulla. Ulla. Sista chansen. Finns det liv efter döden? Är ni någon vi känner? Då går vi. Hej då! Hej då! Är du här? Följer du med oss? Är du intelligent? Är du intelligent?
Alborgen var ett otroligt aktivt och fantastiskt ställe att undersöka. Vi lyckades få en massa relevanta och intressanta EVPs, men även kraftfulla EMF-utslag på vår K2-mätare. Att vi dessutom lyckades dokumentera spökkylan gjorde saken inte sämre. Att energier rör sig i korridorerna samt i vissa rum kan man se klart och tydligt på vissa kraftiga EMF-utslag. Att dessa ibland kommer samtidigt som relevanta EVPs gör det ännu mer spännande. Vi lyckades dokumentera så många EVPs som är fantastiska, men vi har valt ut några som vi gillar extra mycket. Tobias ropar hallå och en röst säger jag har svarat och sagt hallå. Salam! Hallå! Salam! Jag frågar vad energin heter i efternamn och får svaret Lindström. Kan du säga vad det heter i efternamn, Iris? Svårt att veta vem det kan ha varit. Kan du säga vad det heter i efternamn, Iris? Det som ändå är intressant är att jag frågar efter ett efternamn och jag får ett efternamn. Vi får även en massa kvinnonamn. Det är svårt att veta om dessa har någon relevans till exempel den lilla flickan. Jag frågar till exempel hur många energier som finns uppe på vinden och får ett sjungande svar. Hur många energier finns här uppe? Vi frågar även energierna om det var okej att riva huset och får då flera svar under några minuter adresserat till Terry. Då Sofia Oveland tidigare pratade om mediumet Terry Evans under vår undersökning så blir detta ännu mer intressant. Vi får EVPs som till exempel fråga Terry, hallå Terry, Terry hi. Detta är kanske hälsningar till Terry Evans på både svenska och engelska. Vad tycker ni om det? Är det okej att vi river hela huset? Uppe på vinden så får vi även ett intressant namn, Patrik. Alborgens ägare heter Patrik Oveland. Finns det något samband i detta? Eller är det en energi som säger sitt namn? Känner... Patrik? Patrik? Känner du Patrik? Du säger vad du heter, sa Patrik. Känner... Patrik? Patrik? Känner du Patrik? Du säger vad du heter, sa Patrik. Vad heter du efternamn då, Patrik? Har du gjort? Patrik äger Alborgen som du menar. Heter han Patrik som äger? Han heter Patrik. Äger Alborgen. Menar du Patrik som äger Alborgen? Alborgen är den mest aktiva plats vi varit på hittills. Vill man undersöka paranormala fenomen så är denna plats en guldgruva. Massor av EVPs och EMF-utslag. Bättre så här kan det nästan inte bli.